Uh-huh. Visst! Honom vill jag ha! Just det! Ja. Okej. Okay. Ut med språket. Okej. Okay. Ni sa att ni såg två duellanter. Ja, yeah. Yugi och en tönt som heter Jono. Stämmer. Ge tillbaka för den gången du förnedrar mig på de interkontinentala mästerskapen i Wizards. King Magic. Det var bara Sam och jag kvar. Och jag hade fått dig precis dit jag ville. Några sista ord, sötnos. Jag visste inte vad jag skulle tro. Okej, snorunge, smaka på den här. Bra kort i attackläge. Åh, nej! Det verkar som jag just tog alla dina livspoäng. Va? Din lilla uppnästa unge, du kunde omöjligt veta att jag skulle spela ut det kortet. Sam har vunnit. Din lek, du laddar en mest med zombiekort, hoppas jag. Jag har all kraft. Va? Vem är du då? Vakna, tönten! Va? Du? Du ska till chefen. Vad är det här för ställe? Välkommen. Läskigt. Ja, men gör något då, Saigor. Okej. Du måste medge att han fick in en poäng där. Och jag har aldrig accepterat den här duellen. Tönten. Hundvalp. Fyra stjärnmarker! Den här arenan är en enda stor kyrkogård. Alla mina zombiekort får field power bonus här. Här kommer... Nu tar vi det lite lugnt, din nolla. Men det kortet är Zanky. Zanky är ju inte ens ett zombiekort. Men om det inte är ett zombiekort, då får du ingen field... Sluta tjafsa med mig, din nolla. Gör bara som man säger. Men i attackläge! Jag hade inte en chans! Jag måste lägga ett zombiekort. Nej, nej, inte det där. Andra kortet från vänster. Crawling Dragon? Försvarslägg! Kör, X-Raider! Nu spelar du kortet längst till höger. Och använd inte försvarsläge denna gång. Ja, om du inte litar på mig så kommer du inte få fler råd. Flame Swordsman! Och nu? Har du problem, Kotsu? Kan du inte duellera utan hjälp? Du måste medge att han fick in en poäng där. Åh, ja! Jag hade helt glömt bort det här spelkortet, chefen. The Call of the Haunted! Call of the Haunted, och de är zombier nu! Field power bonus från den här kyrkogården! Dragon zombie! Här ödlan! De är zombier nu, tönten. Yxor biter inte på dem längre. Va? Åh, nej! Okej, okay, Dragon zombie, förinta X-Raider! Deadly zombie, breath! Jag är en död man. Honda, kolla! Det är ju Jonos plånbok! Jono skulle aldrig vara så slarvig att han tappade den. Försiktigt! Det kan vara en fälla. Det är bäst att låta dem vara. Fick den!